Nej, vi ser Nils hela dagarna. Vi ses Nils hela dagarna. Vi vet inte se Nils mer. Vad fan hela dagarna? Vi är Eva Sundqvist. Vi träffar han hela dagarna. Det har vi gör. Vi ser honom varje dag. Jo, det ser honom på bilden, på iPaden. För vi ser honom varje dag, hela dagarna. Vi vill inte se honom mer, för vi ser honom varje dag. Det är inte kul, för vi ser honom varje dag. Nils, vi är Eva, vi ser ju Nils varje dag. Vi vill inte se Nils mer. Vi ser Nils varje dag. Vi vill inte se Nils mia, vi ser Nils varje dag, vi är Eva, vi ser Nils varje dag!